Ja, så var det dags. Surfpremiär på nya, mitt nygamla secret spot. Nu ska jag surfas. Det är sjöbris idag, det är en kanonsjöbris. Hoppas jag kan smyga dit utan att det är någon som har synpunkter. Här ska vi åka. Det är en brant och skarp trottoarkant som inte går att köra över, så jag får följa trottoaren här. Bort till infarten på min alldeles egna väg. Hang loose. Nu, här går vägen. Ut i bushen. Här blir spännande att surfa. Det är första gången på kanske 15 år som jag är här. Ta lite fart för det är mjukt i backen. Så ja. Titta. En kanonsjöbris. Det är väl inte bättre än så här. Och det är lite vågig, jag ser det. Det går hoppa på dem där, alltså små shop. Kanske lite små wave riding går att göra. Kanske, kanske. Så ja. Det är bara att gå ut och kolla hur det ser ut. Spana lite. Ja, här är det då. My secret spot när den är som bäst. Sjöbrisen. På försommaren. Det är 6-5 eller 7-2. Det är svårt val däremellan. Jag är ju inte i form så jag borde ju ta 6-5, men samtidigt så är det inget bra att vara underriggad, för det blir jobbigt det också. Å andra sidan så blåser det mer. Där på Svan så ser man det långt där borta, inte den närmaste, utan långt där borta finns det en röd prick på Svan. Där blåser det mer, så det är nog 6-5 där ute. Det är faktiskt riktigt bra idag. Jag kör på 6-5, det får bli det. Det är lättare att komma i och komma ur också. Ja, men kolla så himla bra det är. Jag har kört 6-5 och det var alldeles perfekt. Fantastiskt bra. Och det gick bra. Det gick bra. Jag orkade segla. Jag kunde göra jippar och jag fick, för att kryssa ut till vinden så fick jag göra många slag. Slagen har inte funkat än för mig de sista åren. Men nu satt de. Jag missade inte ett enda slag. Ramlade inte en enda gång i slagen. Jätteroligt. Så jag gjorde till och med några jippar. Ingen med full plan i, men jag stod i jipparna. Det har heller inte hänt på flera år. Jag fick göra tre hopp. Tre hopp fick jag göra. Jag provar inte att loopa på något av dem. Jag är inte i form för det än, men... Det gick bra. Jag hade bra balans, bra fart, bra landning, bra speed efter landningen. Ett hopp var faktiskt på en förvånansvärt hög och bra hoppram. Jag säger det, det kom in dyningar här. Kanske blev 2 meter högt när jag ska gissa. Helt okej hopp. Ja. Här bakom mig ligger några grejerna. Jag håller på att packa ihop. Jag är ganska nöjd. Jag var väl ute kanske en timme och segla. Det kom förbi en segelbåt flera gånger och så en vattenskoter. Det är det jag säger, att det händer en massa roliga grejer här. Ett roligt ställe att surfa på. Surfbussen. Jag såg att jag måste åka lite Stockholm, den var där den 29 maj. Så jag får koncentrera mig för att få igång den. Ordning på den. Sen så kanske jag kan få till så att jag kan ta mer ut på vattnet. Ni, alltså mina kära tittare på den här kanalen. Alla 2 eller 3. Och just det, det var varmt idag. Det var varmt i vattnet. Det var varmt i luften. Skitskoj! Den sprinterdräkten. Wow, säger jag bara. Wow!
Ja, det var hit jag styrde kosan. Ner från Timrå till Ölands windsurfingklubb. Bara för surfare. Only surfers. Perfekt ställe att windsurfa på. Där borta står kärran parkerad bakom den silvriga bilen. Här ska jag lära mig att windsurfa igen.